Rambler är då ett av de varumärkena som vi på Designs marknadsför på den skandinaviska marknaden. Och Rambler är väldigt förstärkt från Designs sida här genom att vi även producerar möblerna, vi jobbar med hela distributionen av dem och vi även jobbar med marknadsföringen över hela världen. Och det som vi fokuserar nu på det är att visa möbler som är tillverkade i Sverige och som har en skandinavisk design. 2007 så startade ett starkt samarbete i varumärket Rambler tillsammans med formgivaren som heter Lars Hosjö och som idag står för ungefär 90% av designen i sortimentet ifrån Rambler. Ja, de nya produkterna som jag har ritat för Rambler nu är en modulsoffa, två olika stolar och en serie konferensbord. Om man säger modulsoffan, den bygger på en grundmodul med ett antal tillbehör som man kan hänga på och försöka använda så få komponenter som möjligt. Stolarna är en enkel skalstol som är stapelbar. Det finns lite olika varianter, olika klädslar. Det finns en annan karmstol och ett konferensbord då i olika storlekar. Framtiden i Rambler som vi känner nu, det är ju väldigt mycket att bli starka på den skandinaviska marknaden. Det är nummer ett. Men vi har också väldigt många intressenter nu som vill jobba vidare med oss även på den övriga exportmarknaden. Så att vi tror väldigt mycket på 2010 och framåt i det här nya konceptet som vi har tagit fram.